Hej och välkomna till Fornells RC. Idag på bänken har vi min sons Notorious, Nils Notorious, som ser ut så här. Det var ett staket som var i vägen, kan vi väl kalla det, när vi körde sist. Inga konstigheter egentligen. Bärarmar går sönder ibland. Vi får se om dämparen är hel eller inte. Jag beställde lite delar från Autopartner i alla fall. Vingen ser lite trött ut, så du beställde en originalvinge. Jag beställde fram dämparskaft för säkerhets skull. Jag ska även byta de här hubbarna bak, tänkte jag. De gamla Creighton-hubbarna där. Det ska bli lite bredare. Jag är lite skeptisk till såna här breddare, men jag har det på min egen Outcast och det funkar rätt så bra faktiskt. Så det ska på den här bilen också. Så nya hubbar bak och framarmar. Då kommer jag göra så faktiskt att jag byter på andra sidan också. Det är lika bra, tänker jag. Så blir det två nya fräscha och sen ska jag köra lite allmän översyn på den här. Den har gått lite grann, några laddningar här nu, så att vi tittar över den lite. Men vi börjar då plocka isär lite, får vi se hur mycket som behövs bytas. Alltid bra med en liten skål så här, någonting som man lägger alla delar i. Man vet att man får tillbaka alla skruvar sen. Den där ser ju onekligen lite sned ut. Det var nog bra att jag köpte käften där också. Ja, precis. Den här ser jag ju direkt att den är. Den går faktiskt fortsätta så, men skruvar man på den så ser man att den är lite krökt. Så det kommer bli en ny där. Den där ska ju sitta där uppe. Det är lite lurigt faktiskt. Hur man ska få loss den där. Vi får se hur det går. Den här filmen kan bli lite lång. Eventuellt. Beroende på hur mycket som behöver göras. Men jag tänker att ni får stå ut med det. Jag babblar lite under tiden. Jag tänker att det kan vara kul. Eller jag vill gärna visa de här små enkla lagningarna. Hur man gör. Jag har de här, kan jag säga, Biltema fasta nycklarna. Väldigt smidigt, istället för att ha andra skiftnycklar eller andra grejer, så tycker jag de här funkar riktigt bra. Så. Det där ser ju helt okej ut. Den är okej. Då ska vi bara få loss själva den skruven. Det är en skruv som går där, där och sen ut. Så den måste man ju hålla fast på något sätt och skruva ut. Kan bli lite lurigt. Vi får se hur vi löser det. Jag kom på att det är lättare att ta här framme. Där håller man lite mer greppyta. Så en ordentlig tång eller polygrip eller någonting. Få fäste där runt och sen bara helt enkelt snurra. Hålla emot med den. Och sen bara snurra ut den skruven. Så funkar det. Nej, jag erkänner. Jag tar en ny istället. Eller en begagnad. Ifrån lådan. Men det går. Om man är lite stark i nyperna och har tålamod till det. Och värmer bort Loctiten, så funkar det. Men jag hade en reserv. Som jag kommer använda istället. Jag ser att det där tornet ser lite böjt ut också faktiskt. Så jag ska ta bort det och banka det rakt. Faktiskt samtidigt som jag gör den här renoveringen. Så det här jag ska plocka bort. Och det är egentligen inga konstigheter alls här. Den här sitter ju fast där. Det är bara att skruva ur den så. Annars så
känns lagren här helt okej. Okay. Det kan ju vara en grej annars man byter i hubbarna där, men det är nog mest dammigt. De här armarna ser ut att klara sig bra, så att det blir att byta de främre. Ta loss den där och banka det lite rakt. Och då gör man ju så att man bara lossar allting här. Det syns ganska bra om jag gör så där, tror jag. Att jag har fått en smäll där. Så det ska vi åtgärda. Och för att lossa de här armarna fram då, så får man ju skruva den där. Två skruvar och de undre där för att få bort startdämparen. Så. Det här är den gamla sortens. Sen tar man loss den där. Sen kan man då sådär. Så får man sätta tillbaka den till krängningshämmaren och den stoppskruven. På båda sidorna då så blir det nya bärarmar. Och ett tips är ju att ta bara armarna som de är. Där är den gamla. Satt över den. Jag satt en sån 2,5 mm skalle, en sån skruv istället. Det är ju den på den sidan och sen på andra sidan. Bara flyttar man över så får man rätt delar på rätt ställe, så att säga. Här blir det ganska tydligt att den är böjd. Så den ska vi ta bort, de här. Och jag brukar bara lägga det. Jag har ett skruvstäd och sen slår jag med en hammare bara för att bända tillbaka det. Och givetvis kommer det bli lättare att det böjs i den här gången igen. Men det funkar några gånger innan man behöver köpa ett nytt. Eller så finns det ju även eftermarknadsdelar att beställa. Starkare torn helt enkelt. Men jag kör original på den här än så länge i alla fall. Ja, det gick så där faktiskt. Det var ganska illa åtgånget det där. Jag tror att jag har nog slagit på det ett par gånger innan. Men jag hittade ett annat torn i mina lådor som var betydligt rakare. Jag tror att jag köpte det här begagnat. Jag tror de här utborrade till 4 mm istället. Vem jag köpte det av har jag faktiskt glömt. Sorry. Men det ska funka ändå. Så det tornet blir det istället. Jag hittade en frontbumper. Som åker på där som lite extra stöd. De är rätt bra de här faktiskt. Det blir lite mer, den är ganska liten den här egentligen. Så här ser originalskruvarna ut som man sätter där. Men till den här så är det bara att ta lite längre skruvar. Så funkar det bra. Jag vet inte vad det är för märke på den här tyvärr. Men den åker på som extra skydd nu. Så. Tornet tillbaka. Det man kan tänka på, de här fyra skruvarna som sitter här, de ska vara enkla att dra i. Är de inte det, då brukar det bero på att tornet är skevt på något sätt. Jag har märkt det några gånger när jag har suttit och återmonterat och sen inte tänkt på det, så har de varit jättesvåra att få i. Men det är oftast för att det är någonting som har hänt med tornet. Här får man ju se till så att man styr in den där. När man drar in den där skruven där då, va? Sen kommer det igen där. Så man inte glömmer att peta in den så. Det här är ett ypperligt tillfälle att känna att allting är okej. Det är liksom inget som binder någonstans, utan allt går enkelt. När man ändå har det isär. Jag märkte nu att styrningen var lite seg. De här hade jag nog skruvat i lite för mycket, eller det har kommit in lite smuts. Så jag lossade lite grann på alla fyra. Så vart det bättre. Då
ska vi även byta den där. Kika först hur oljan ser ut. Är den okej så finns det egentligen ingen anledning att byta. Den var inte okej. Den var allt ifrån, långt ifrån okej. Så den kommer vi hälla ut. Och byta till nytt. Då har det nog själva packningen här och de släppt in. Det här ser ju inte bra ut. Så det blir ny olja. Så, ut med allt där. Sen tar man en tång. Jag kör en sån stötdämpartång. Jag tycker det är bäst. Så. Jag vill få loss den där och kolla. Mm. Det här kan vara lite knivigt att få bort faktiskt. Det ser man här nu att det här har skadats här. Och då har det kommit in smuts annat. Kanske inte bara på grund av det utan det blir så efter en körning, men den här ska jag ta bort och byta det som är här i. Så, polygrip där. Tång där nere. Och nu ser ni, det här är Loctite som sitter på här. Jag tycker inte man ska ha Loctite där. Jag tycker det är onödigt, men Arma kör det original. Och visst, de sitter ju väldigt bra där, men nej, de sitter nästan lite för bra tycker jag. Så jag kör, när jag återmonterar den här kommer jag inte sätta Loctite där. Vi får se om jag har packningar och sånt. Hoppas det. Där har vi dem. AR330-339. Det är egentligen de där två som man vill ha mest. Där kan jag ju passa på att byta ut också. Det är alltså som sett lite tips bara. Jag har nog inte riktigt, jag kanske haft tur innan, men den där måste man sätta åt rätt håll. Den passar ju bara åt ett håll så att säga, men jag har aldrig tänkt på att den är olika. En liten detalj bara, så att ni inte missar det. Sätter den upp och ner, då blir det inget bra. Så, då är den tillbaka och åtdragen manuellt med handkraft bara. Det kommer räcka. Sen är det bara att skruva bort den. Sätta på den nya. Så ska det vara såklart. Den nya stången där. Nu hade ju jag en ny sån där i påsen där. Så jag tyckte jag kan lika gärna köra den nya då. Givetvis. Och sen. Bara peta ner den så. Så. Och. Återmontera den där. Den var ju ändå helt okej. Den här är viktig att man drar ända in. Så. Känner en gång till på den där att den sitter bra. Yes. Perfekt. Så. Jag kommer göra så att jag kontrollerar den andra dämparen också, för jag tänker att den är säkert lika smutsig olja och den har gått sönder där. Så att jag kommer göra likadan på den, även att den stången inte är någonting. Så kommer jag inte byta stången, men jag kommer byta de här små plastdetaljerna när jag ändå håller på här. Så, den var ju rak så den byter vi inte. Den har jag bara bytt plasten där och i. Så, då fyller jag på med 70 weight eller 900 CST. Jag tror att det egentligen är 1000 CST original, men jag hittar ingen sån. Så jag kör den här. Den kommer funka upp och ner några gånger så.
Sen får den här, de här stå och vila lite. Så alla luftbubblor åker ut uppåt. Innan vi sätter på locket. Sen innan man sätter på locket brukar jag alltid kolla så att det här lilla lufthålet. Där lite olja ska komma ut sen är fritt så att säga. Peta in något som, så att det inte är någonting i vägen där. Kolla över också att de här är hela och fina. Se till att de är på plats. Så. Så, då har de stått till sig faktiskt, ja, över natten till och med. Ibland blir det så. Jag brukar ta, ja, man får chansa lite hur mycket man tar. Man ska ju tänka på att den här gummigrejen ska ner. Då gör jag så här att jag sätter på locket. Jag har den där framåt så. Sen innan man drar på hela så trycker jag upp den här. Lite försiktigt, där kom det direkt. Det innebär att det var lite mycket olja i, men man vet ju aldrig det där. Så. Hela vägen upp så. Sen sakta. Så. Och här tar jag aldrig någon tång eller någonting, utan jag bara tar med, jag har lite ont i tummen där, men drar åt ordentligt. Det är ju ändå packningen i som ska liksom täta, tänker jag. Så. Den kommer ut lite där, men helt okej. Okay. Känns jättebra. Likadant på den andra. Trycks den ut lite. Och det är väl, är det lika på båda så är det ju ingen, då blir det ju ändå lika så att säga. Det finns tusen sätt att göra det där på, men så gör jag det i alla fall. Ypperligt tillfälle att göra rent de här. Bara sprida på lite. Bara ta slut här. WD-40. Och sen köra med lite en sån här mikrofiberduk som får bort det värsta. Då blir de lite finare. Så, då är det ju bara att montera tillbaka. Dämparna. Hitta den där lilla kulan där. På med den. Och sen ska den sitta där och där i. Så inga konstigheter alls. Den där som var hel sparar jag. Och har i reserv. Den där är ju bara att kasta. Den är ju paj. Så. Jag tror vi är klara där för idag. Det blir lite långt annars. Jag pratar om bakre hubbar och häxadaptrar också, så det blir lite bredare. Men det tar vi i nästa film. Utan vi avslutar där. Så det vart alltså byta av bärarmar och fixa till dämparen, laga den. Och det är väl, jag skulle säga, det vanligaste som jag har gjort på mina 6S-bilar. Jag har aldrig pajat någon diff. Nu kör jag ganska lugnt, men ja, inga diffar har gått sönder för mig. Det är bärarmar och någon stötdämparstång då och då. Annars så tycker jag de håller riktigt, riktigt bra. Så att en typisk lagning på en Arma 6S-bil skulle jag säga. Bärarmarna och sen dämpare då och då. Och sen att man såklart håller under det. Underhåller det. Ser man att något är trasigt, något kullager och så. Men annars tycker jag de håller rätt så bra. Så vi sparar det andra till nästa film. Tack för idag. Hej!